Vilken är den största risken du någonsin har tagit? Jag är Daniel Magnusson. Jag är Kristoffer Magnusson, du mig. Bröder, om du inte hade förstått eller sett det. Så, vilken är den största risken du någonsin har tagit? Jag har inte sett dig som att ta risker som många andra kanske sagt. Att, oj, vilken risk att du sa upp det och startade eget. Så, men jag ser det inte som risk, utan kanske mer som en möjlighet. Och, men sen så tänker man efter, så är det väl en risk att säga upp sig från sitt dagliga fasta jobb och slänga ut sig i det livet som egen företagare innebär. Mm. I ovisshet. Mm. Så det är väl en risk i sig. Mm. Jag tänker samma sak. 2012, säg upp mig. För att starta eget, vind för våg, hade inga uppdrag alls direkt. Eller ja, det var ju provisionsbaserat uppdrag. Det är väl, om någon frågar sig, om du skulle göra om någonting eller om du skulle ge råd om någon ska starta, då skulle jag säga, ja, men se ifall du kan kanske ha ett fast uppdrag eller om du kan jobba en viss procent så att du liksom ändå täcker in dina grundbehov i form av kunna betala räkningar och så vidare för att minska stressen i alla fall. Sen kan det vara skönt att bränna broar också, jag vet inte. Ja, ja, det är både och. Ibland kanske man bara måste köra. Ja. Få bära eller brista. Men som jag som jobbar som kock kan jag alltid hitta ett extra jobb. Det kan ju vem som helst göra också, även fast man inte är kock. Mm. Då är det ju tufft, så ja, då får du väl ta ett extra jobb vad som helst. Mm. Städa, sitta på kassan i ICA eller Konsum eller andra varumärken. Public service, var det inte det? Ja, exakt. Nej, men hitta ett jobb är väl bra att ha. Absolut. Ja, ja. Men det är viktigt också att fokusera på det du ska göra. Mm, exakt. Mm. Så då är frågan, vilken är den största risken som du någonsin har tagit? Svara gärna genom att skriva kommentarer här nedanför. Om inte annat, bara reflektera för dig själv. Så med det säger vi glad påsk. Ja, glad påsk. Hej.